Vi har med oss Bella även denna vecka. Hej allihopa! Jättekul här, fortfarande med i Let's Dance, en vecka till. Och jag måste säga att jag tycker det har gått jättebra. Bambi Balis? Nej, jag vet inte. Kanske lite, men jag har fått 1000 kommentarer. Jättekul, rekord. De flesta faktiskt är negativa, men det är en hel del konstruktiv kritik. Det var en som skrev, lär dig dansa, din jävla kossa. Det tyckte jag var, ja, det var ju ganska konstruktivt. Jag blev väldigt glad. Tack!